Lumpen, Charlsson, Theo och... Kom. Se på kameran. Stanna. Då? Du gör ändå bäst. Va? Det är jag som vill säga. Nej, det är vi. Jo. Här, samling! Okej, bara så ni vet. Det där målet är en station. Det där målet är en station. Så när vi blåser, sen och övningen är över, då ska de gula över till blå. Till deras sida. Och ni blå, ni ska längst ner i hörnan. Och sen kommer ni tillbaka. I slutet får ni spela en gång till på området. Okej? Okay? På blåa linjen, där pucken går över där, då låter man den personen som är först på pucken komma in igen. Så att vi inte har puckarna i mittzon där de har skridskoövningar. Och skridskoövningarna, de är viktigast, eller hur? Ja. Theo, vi har samling här. Hörde du vad jag sa om blå linjen? Ja. Släppa in den som är först på pucken. Så att vi spelar här, okej? Okay? Är ni beredda? Ja! Ja! Är ni beredda? Ja! Grabbar, inga knuffar i ryggen, okej? Okay? Det är både farligt och så får man inte göra det. Men det är inte den målet. Nej, det är inte. Så, inga knuffar i ryggen, men däremot, om vi är bredvid varandra, så får vi åka in i varandra. Okej? Okay? Men ingenting bakifrån. Ja, då får man kasta sig. Man kan kasta sig och slå med knuffan mot knuffan. Eller så kan man göra så här, lyfta på knuffan. Men inga knuffar i ryggen, okej? Okay? Kör teckning! Är ni med? Ja! Kör vi! Kom igen, Theo! Kom igen, Sam! Kom igen, Sam! Thank you.
känsla. Du måste, du gör rätt när du följer med laget upp och ner. Bra kör, kom igen, nu kör vi! Men det var ju, vet du varför Zed gjorde mål? För att han hade ingen av det gula laget som försökte ta pucken. Alla i gula laget åkte bredvid och tittade på. Om Zed, om blå laget tar pucken, då måste vi på, ta pucken. Det ska smälla, han ska inte få åka själv där. Okej? Okay? Bra jobbat Zed, bra jobbat. Var det där för tungt backskott? Kom igen! Såg ni vad Charles han gjorde? Han gjorde ett slagskott va? Och så lyfte pucken. Häftigt va? Om man har läge, om man står här, ja bra. Om man står här bak och pucken kommer emot den, om man ska göra mål där, då kan man använda kraften av pucken som kommer emot den och så bang, trycker man på. Då får man oftast till ett jättebra slagskott. Nu kör vi! Hockeyställning!
Märker ni själva att det börjar komma mer hockeyspel? Inte bara att man är ute och krigar. Utan alla åker inte efter pucken. Vissa ställer sig på sidan om och väntar på att pucken ska komma ut ur högen. Och gör sig beredd för att åka på mål eller åka att försvara. Mycket bra att ni använder huvudet. Okej, blå laget längst ner i hörnan, Charlsson och det gula laget. Okej, Djurgården och AIK på Värmdö och Oilers, ni kör på den sidan. Oskar, var är pucken? Okej, gula laget på den sidan. Pucken! Är ni beredda? Ja! Vi slår! Aj! Härligt skott! Vad hårt! När ni försöker skjuta ett slagskott, hej, kolla nu! Det är viktigt, när ni skjuter ett slagskott så ska ni inte stå i raka ben. Alltid hockeyställning och hålla mitten på klubban. Och när ni träffar isen, då ska ni träffa lite framför pucken. Där är pucken och ska ni träffa där, i isen. Och sen när ni skjuter igenom, då ska ni ner med knä, boom, och vrida kroppen. Får ni kraften uppåt och framåt. Okej? Okay? Då kör vi tekning. Djurgården och AIK, är ni beredda? Ja! Turskott, Charlie! Vem är du, Charlie? Charlie! Är ni beredda? Ja! Ja! Charlsson!
passa i mål. Det är flygande. Det är inte mål. Kom igen. Kommer ni ihåg vad jag sa nu om slagskotten? Ja, det är lika. Jag bryr mig inte. Det jag vill se är att ni kämpar. Och det gör ni. Det jag vill se är att ni passar. Det gör ni. Det jag vill se är att ni tittar upp. Det gör ni. Så jag är jättenöjd. Jag bryr mig aldrig om vem som vinner. Så gula gänget, de ska längst ner i hörnan. Och de som var på den sidan, de går över till andra sidan. Kan inga skydd i ryggen. Så man får bara skjuta på mål om man är beredd. Är ni med på det? Det vi ska göra, jag kan visa. Man börjar här, så låter man översteg runt cirkeln hela varvet. Träna på överstegen. Upp till däcken, så åker vi baklänges. Sen åker man full fart mot mål, så har man en passning. Så stannar man framför mål när man har gjort mål. Jag kan visa, ska visa här. Man börjar alltid bakom röda här. Jag tror jag vet! Ja. Kör Teo! Det bara börjar, vänta nu. När Teo har kört varv
kommer här. Då startar nästa. Ja, vi kör till. Kom igen. Det är så bra. Får man köra vilket håll man vill? Nej, man kör ut samma håll. Gå, Samuel. Bra, Samuel. Och Charlsa. Thank you.
igen. Framåt hela tiden. Vi testar. Det här är ganska svårt. Då vänder vi. Ja, bra. Ja. Det här är svårt. Det här är svårt, killar. Vi testar. Åh! Jag fick inte göra. Bra. Har vi samma färg. Bra, Theo, kommer du? Nej, jag förstår det. Vad tyckte du om det här? Var det roligt? Ja. Ja, men det är kul att åka med lite fart också, eller hur? Ja. Ja, men ni var grymma tycker jag. Jättebra översteg, bra fart, bra mottagning av passar också. Så jättebra kört, killar. Nu ska du ner till Peter och köra lite mer puckbana. Härligt. Vi ska få se hur långt. Fortsätta nöta med glidsvängen med puck. Jag har satt upp två stycken däck i målet också, så nu ska jag få lite utmaning så kan jag sätta puckarna däremellan. Jag vill att ni verkligen koncentrerar er på att köra ordentliga svängar nu, för det här kan ni. Och lite tempo, och så får jag bra passar när ni tittar upp. Tittar upp och så passar ni och sen åker ni vidare. Okej? Okay. Här kan ni. Vi börjar på chasan då. Så åker jag upp och ställer mig här uppe, så kör vi.
Thank you.
Fortsätta. Hej då. Det är samling. Jag hatar att öva på samlingar. Bra jobbat killar. Bra tempo trots att ni är trötta. Jättebra jobbat. Snygga glidsvängar. Börjar gå över till översteg. Ja, jättebra. Så att ni kör lite skridskor med David. Bra! Så att vi inte springer runt översteget. Titta på mig. Titta på mig. Stanna här. Kör vi andra hållet.
Jag tänkte inte visa den här gången, men det blir så. Och så håller vi oss utanför cirkeln och bara åker översteg. Man kan ju ta några skär i början såklart. Kom igen! Det här är sämst. Då så tar vi samlingen. Den sämst. Den där är sämst utan. Hörrni, var det svårt med överstegen? Ja. Ja, lite, men alltså ni är superduktiga. Man kan alltid bli bättre. Det är kul att ni har blivit så duktiga som ni är nu. Därför ska vi fortsätta träna det. Och ni kommer att träna det ända till ni blir vuxna. Ja, om du vill spela hockey så länge så kommer du öva så länge. Spelar du hockey bara för att få bra mycket pengar? Okej, okay. Då kommer du inte bli duktig. De flesta som blir duktiga, de spelar hockey för att det är kul. Ja, men det är bra. Men du blir super. Jag vill ha mycket pengar när jag spelar. Drömma om NHL kan man alltid göra. Det är superbra att ha drömmar. Hörrni, jättebra kört. Då tar vi en samling i mitten.
Ja! Kom igen, Charlie! Hej, Charlie! Var det kul? Ja, får jag åka till Mårdis? Va? Får jag åka till Mårdis? Vill du ha mål?